mit Ingmar Hansson från Raus. Motorna är Rambler, 390, 400 hästar. Växellåda, tredäckare Rambler. Bakaxeln Rambler. Lacket är... Thank you.
Thank you.
Do it. Algerna. Det innebär alltså att om bilen är jättefin, men om ni missat motorn, underredet eller något liknande, så har det dragit ner den sammanlagda. I så fall med svärd, så kallade samurajer, som slåss, bråkar och är snälla figurer i de japanska och kinesiska. Med bilen och så så. Och kör du ut på banan och tar tid. Finns det fjärde vägskälet? Ja. Och det måste du veta vem det är. Ja. Filma din backspegel.
green onions hanging all over the studio, precious thing. Gonna keep the vampires away, you understand? And this one, baby.